Maten ser fin ut, men portionerna är verkligen små. Ja, jag blev också lite förvånad när maten kom. Jag är faktiskt fortfarande hungrig. Samma här. Kanske borde vi ha beställt 2 rätter. Ibland tycker jag att restauranger gör portionerna mindre. Ja, särskilt på dyrare ställen. Bor du här i Stockholm? Ja, jag bor i Vasastan. Och du? Jag bor på Södermalm. Där finns också små portioner ibland. Det är tråkigt, speciellt om man är hungrig efter jobbet. Verkligen. Vet du någon restaurang med stora portioner? Min bror brukar gå till en pizzeria i Sundbyberg. Han säger att pizzorna där är jättestora. Det låter bra. Pizza gör mig alltid mätt. Jag gillar också pizza och pasta. Pastan här ser god ut men så liten tallrik. Nästa gång kanske vi kan prova buffé istället. Ja, på buffé får man oftast ta hur mycket man vill. Precis, och man slipper vara hungrig. Har du något favoritställe för buffé? Jag tycker om asiatiska bufféer i city. Där kan man äta sushi, nudlar och sallad. Låter gott. Jag älskar sushi. Och du? Jag gillar sushi också, men lagom mycket. Kanske borde vi gå dit nästa gång. Ja, det vore kul att äta tillsammans igen. Absolut. Men idag får vi nöja oss med små portioner. Vi kan alltid köpa en glass efter maten. Bra idé. Glass gör mig alltid glad. Vilken smak gillar du mest? Jag tycker om choklad. Och du? Jag älskar jordgubbsglass. Perfekt avslutning. Då blir det glass efter den lilla middagen. Har du märkt hur högljutt vissa pratar på tåget? Ja, det är svårt att koppla av ibland. Jag försöker alltid läsa eller lyssna på musik. Men det är svårt när folk pratar så högt. Speciellt när de pratar i mobiltelefon. Det känns som att vara mitt i deras samtal. Ja, det är som om de glömmer andra omkring sig. Tror du att alla stör sig på det? Jag tror det. Många vill ha lugn och ro på tåget. När jag pendlar mellan Göteborg och Malmö händer det ofta. Jag tar ibland tåget till Stockholm. Samma sak där. Kanske borde tågen ha tysta vagnar överallt. Det vore skönt. Finns det inte redan ibland? Jo, men de är ofta fulla eller långt bort. Har du någonsin sagt till någon att vara tystare? Nej, jag vågar inte. Och du? Inte jag heller. Jag brukar bara sätta i hörlurarna. Jag med. Eller går till en annan plats om det finns plats. Det är ofta barn som låter, men ibland vuxna också. Ja, ibland hela familjer som spelar kort och skrattar. Det är trevligt för dem, men svårt för oss. Man vill inte vara oartig och klaga hela tiden. Nej, det är svårt att hitta en balans. Tågresor ska ju vara avslappnande, tycker jag. Ja, vi sitter ju här för att njuta av resan, inte bråka. Har du några tips för att ignorera ljudet? Jag brukar lyssna på lugn musik eller poddar. Ibland hjälper det att titta ut genom fönstret. Bra idé. Landskapet är fint nu på våren. Ja, och ljuset gör allt mysigare i vagnen. Det känns nästan som ett litet äventyr, trots ljudet. Ja, det gäller att se det positiva med tågresan. Exakt, och samtal som detta gör resan trevligare. Vilken trevlig restaurang det här är. Ja, det är mysigt här. Jag gillar ljuset. Titta, servitören har inget block med sig. Oj, du har rätt. Han skriver inte ner beställningen.
Hur kan han komma ihåg allt vi säger? Jag vet inte. Det verkar svårt. Jag glömmer ibland vad jag vill beställa. Samma här. Jag tappar lätt bort mig. Tänk att memorera 5 rätter utan hjälp. Och drycker också. Det är imponerande. Kanske tränar de här på det särskilt. Ja, kanske i Stockholm är det vanligt. Tror du att han någonsin blandar ihop något? Jag undrar. Det skulle vara pinsamt. Men han verkar lugn och självsäker. Det måste vara mycket erfarenhet. Servitörsyrket kräver nog bra minne. Definitivt. Och bra tålamod med gäster. Ja, särskilt när det är mycket folk. Jag är imponerad av servitörerna här. Vad hette han, sa han sitt namn? Jag tror han heter Erik. Typiskt svenskt namn. Trevlig kille. Vi borde tacka honom extra om allt blir rätt. Absolut. Jag hoppas han minns min vegetariska rätt. Och mitt kaffe utan mjölk. Vet du, min moster var också servitris. Hon tränade hemma genom att minnas långa listor. Smart! Det kanske vi borde också testa. Jag skulle nog bara glömma bort kaffe ändå. Haha, vi låter proffsen göra sitt jobb. Ja, nu ser jag att maten är på väg. Hej Erik, har du haft en lugn morgon i receptionen? Hej Anna, ja, ganska lugnt. Bara några få gäster hittills. Skönt att höra. Men ibland kan det bli stressigt, eller hur? Ja, speciellt när kunderna blir arga eller frustrerade. Precis. Igår var det en kund som skrek åt mig. Oj, vad jobbigt. Hur gjorde du då? Jag försökte vara lugn och lyssna på honom. Jag sa att vi skulle göra vårt bästa för att hjälpa till. Bra gjort. Det är inte lätt att hantera arga kunder. Tack. Vad gör du om en kund börjar höja rösten? Först försöker jag förstå varför kunden är upprörd. Sen förklarar jag vad vi kan göra för att lösa problemet. Ja, det är viktigt att visa att vi bryr oss. Ibland hjälper det att kalla på en chef om det blir för svårt. Är det ofta du måste be om hjälp av en chef? Inte så ofta, men det har hänt några gånger. Jag känner likadant. Oftast löser vi det själva. Det känns bra när man klarar det själv. Ja, men ibland behöver man stöd från kollegor. Verkligen, vi har ett bra team här på kontoret. Jag är glad att jobba med dig och de andra. Detsamma, Anna. Tillsammans blir det lättare. Tror du vi borde ha mer träning i att möta arga kunder? Det vore bra med en kurs eller workshop ibland. Vi kan föreslå det för chefen, kanske nästa månad. Bra idé, då blir vi ännu bättre på att hjälpa alla gäster. Ja, och kanske känna oss mer trygga i stressiga situationer. Jag håller med. Vill du skriva ner våra idéer på paddan? Ja, jag kan börja nu. Säg gärna om du har fler förslag. Tack. Jag har en idé till om informationsblad till kunder. Det låter smart. Det kan lugna dem när de väntar. Ja, informationen hjälper ofta till att minska missförstånd. Vi har många bra tankar idag. Det känns bra. Vilken mysig nattmarknad, eller hur Anna? Ja, verkligen Erik. Det är så livligt här. Jag gillar alla färgglada lampor. Och så många olika stånd med mat och saker. Har du varit på en nattmarknad förut? Nej, det är min första gång. Du då? Jag besökte en i Göteborg en gång, men den här är större. Vad tycker du bäst om hittills? Jag tycker om doften av grillad mat.
Jag håller med. Ska vi prova något att äta? Ja, jag vill testa de där grillspetten. De ser jättegoda ut och frukten bredvid också. Skulle du våga smaka den där starka såsen? Jag är lite feg, men kanske lite. Haha, jag kan vara försökskanin först. Modigt, Erik. Kanske hittar vi nya favoriträtter. Tror du det finns något sött att köpa också? Ja, där säljer någon chokladmunkar. Vi måste prova dem efter maten. Absolut. Jag gillar sötsaker mycket. Det är trevligt att gå här tillsammans, tycker du inte? Jo, jag känner mig glad. Marknaden är så speciell. Titta, där borta spelar någon gitarr. Ska vi gå och lyssna ett tag? Ja, musik gör marknaden ännu bättre. Folk dansar lite också, ser du? Haha, ja, jag vågar nog inte dansa ikväll. Det är okej, vi kan bara titta. Vill du köpa något att ta med hem? Kanske en liten souvenir, kanske något handgjort. Bra idé, kanske hittar vi något fint tillsammans. Ja, den här kvällen kommer jag minnas länge. Hej Erik! Vad tungt det var att lyfta den där lådan. Hej Anna, ja, vissa lådor väger verkligen mycket. Brukar du bära tunga saker ofta här på lagret? Ja, nästan varje dag. Kartonger och maskiner är tunga. Det verkar jobbigt för ryggen. Får du ont ibland? Ibland faktiskt, speciellt när jag lyfter fel. Jag försöker använda benen mer än ryggen när jag lyfter. Det är smart, så säger arbetsledaren också. Vilka andra yrken lyfter mycket tungt, tror du? Kanske byggarbetare och brandmän, vad tycker du? Jag håller med, mina kusiner jobbar på en fabrik. De lyfter stora paket hela dagarna. Oj, starka kusiner du har då. Ja, speciellt Maria. Hon tränar mycket också. Bra, då kanske hon orkar bära ännu mer snart. Känner du någon som jobbar på byggen? Min pappa är snickare i Malmö, han bär plankor ofta. Det låter tungt. Blir han aldrig trött? Jo, men han gillar att röra på sig. Jag tycker det är svårt att bära tunga saker länge. Ja, man måste ta pauser och dricka vatten. Har vi någon vagn att använda här när det är tungt? Ja, vi har en pirra där borta. Vill du prova den? Gärna. Det är mycket bättre att rulla än att bära. Precis, och det är säkrare för kroppen också. Hur länge har du jobbat här på lagret, Erik? I 2 år. Jag gillar att det är ett aktivt jobb. Jag har bara jobbat här i 3 månader. Du lär dig snabbt. Det märks att du är stark. Tack, men ibland saknar jag mitt gamla kontorsjobb. Man blir i alla fall stark av detta arbete. Absolut, men lite kaffe efteråt är också bra. Ja, fika är dagens höjdpunkt. Har du sett hur många som sover på tunnelbanan idag? Ja, det verkar vara väldigt vanligt, speciellt på morgonen. Jag förstår det. Vissa pendlar ju varje dag till jobbet. Precis. Många i Stockholm åker långt varje dag. Jag heter Elin förresten. Trevligt att träffas. Jag är Erik. Trevligt att träffa dig också, Elin. Kan du själv sova på tåget? Nej, jag är alltid rädd att missa min station. Samma här. Jag tittar ut genom fönstret hela tiden. Men några verkar sova väldigt djupt, eller hur? Ja, till och med när tåget bromsar kraftigt ibland. Jag såg en gång någon som snarkade högt. Oj, det kan bli pinsamt om de vaknar plötsligt. Ja, alla tittar på dem och ler lite försiktigt.
Jag undrar hur de lyckas slappna av så mycket. Kanske är de vana. Vissa reser varje dag samma tid. Jag tror också det. Rutiner gör det enklare. Jag bor i Sundbyberg, så det tar nästan 30 minuter hit. Då förstår jag att man vill vila på resan. Är du från Stockholm? Nej, jag flyttade hit från Uppsala för några år sedan. Då kanske du också har långa resor ibland. Ja, särskilt när jag besöker mina föräldrar. Läser du eller lyssnar du på musik på tåget ibland? Oftast lyssnar jag på poddar. Det gör mig avslappnad. Jag brukar läsa en bok eller kolla nyheter. Det låter trevligt, då går resan snabbare. Men ibland blir jag trött ändå och vill bara sova. Samma här. Tunnelbanan är nästan som ett andra hem. Ja, ibland känns vagnen som ett stort sovrum. Men jag hoppas de sover gott och vaknar i tid. Det hoppas jag också. Det vore jobbigt annars. Verkligen. Tack för samtalet, Elin. Tack själv, Erik. Ha en fin dag. Vilka bekväma kläder du har på dig, Erik. Tack mamma. Jag älskar att ha mjukisbyxor hemma. Ja, de ser väldigt sköna ut. Var köpte du dem? Jag köpte dem i Göteborg. Butiken heter Lindex. Jag brukar också ha speciella kläder hemma. De är gamla, men jag tycker om dem ändå. Jag förstår. Hemmakläder ska vara mjuka och lätta. Precis! Inga jeans eller skjortor för mig här hemma. Jag håller med. Jeans är för obekväma i soffan. Brukar du byta om direkt när du kommer hem? Ja, nästan alltid. Det känns skönt att slappna av. Jag med. Mina tofflor väntar alltid vid dörren. Och min gamla stickade tröja, den används bara här. Min favorittröja har ett hål, men jag slänger den inte. Kasta inte, det är ju din hemmatröja. Exakt, det gör inget om den är lite sliten. Vad tycker du om mina mysbyxor då? De är fina, ser varma ut. Är de nya? Nej, jag har haft dem i flera år tror jag. Jag sparar mina bästa kläder till när jag går ut. Samma här. Hemma vill man bara ta det lugnt. Det känns som en svensk tradition nästan. Ja, speciellt på vintern, då vill man ha det varmt. Jag minns att mormor hade speciella stickade sockor. Så mysigt. Jag borde skaffa några såna också. Jag kan sticka ett par till dig om du vill. Det vore snällt mamma, gärna blåa då. Självklart, blått passar dig bra. Jag tror att hemmakläder ger lugn och trygghet. Ja, man känner sig hemma helt enkelt. Och när vi har fika tar vi på oss vanliga kläder. Nej, bara om gästerna är väldigt fina. Pappa, hur känns det att bo ensam nu? Det är ganska tyst här hemma utan dig. Jag tyckte huset var fullt av ljud när vi bodde här. Ja, men nu är det bara jag och radion. Saknar du att laga middag till familjen? Ibland gör jag det. Det var roligt att laga mat tillsammans. Bor du på samma sätt nu som innan? Nej, jag lagar enklare mat nu. Jag lagar mycket pasta i min lägenhet. Det låter gott. Lagar du ofta mat själv? Ja, nästan varje dag faktiskt. Men ibland saknar jag mammas köttbullar. Jag förstår det. Hemlagad mat är speciell. Vad gör du varje kväll nu för tiden? Jag tittar ofta på TV och går promenader. Det låter skönt. Jag träffar ofta vänner efter jobbet. Det är bra med sällskap. Känns din lägenhet ensam? Ja, ibland. Men jag gillar friheten. Det är skönt att bestämma själv.
Ja, men ibland är det tomt utan familjen. Saknar du att duka bordet för många? Ja, särskilt vid helger och högtider. Jag vet, julafton hemma var speciell. Du kan alltid komma hem till Sandviken på jul. Tack pappa, det känns bra att veta. Dörren är alltid öppen för dig, Emma. Jag är glad att vi ses nu och kan prata så här. Jag också. Det är viktigt att hålla kontakt. Familjen betyder mycket, även om vi bor isär. Ja, och du kan alltid ringa om du vill prata. Det ska jag göra. Hur är det med blommorna förresten? De växer fint på köksbordet. Jag tänker på dig när jag vattnar dem. Hej Erik, du äter alltid vid en annan tid än jag. Hej Anna. Ja, jag vet. Jag jobbar sent ofta. Jag åt middag 6:00 idag. Oj, jag hann inte hem då. Åt du ensam? Ja, bara jag och katten faktiskt. Stackars dig. Det är trist att äta ensam. Ja, det hade varit trevligare att äta tillsammans. Jag åt precis innan du kom till bordet nu. Jag såg din tallrik. Åt du pasta igen? Ja, pasta med tomatsås. Enkelt och snabbt. Jag lagade kycklinggryta. Vill du smaka lite? Gärna, det luktar gott i hela rummet. Varsågod, ta lite från min tallrik. Tack. Den är jättegod, Anna. Kul att du gillar den. Vi borde planera bättre. Jag kanske har fasta mattider på helgerna. Bra idé. Då kan vi sitta tillsammans ibland. På vardagar är det svårt, men på lördagar. Lördagar passar bra. Och kanske söndagar ibland. Ska vi laga mat ihop nästa lördag? Ja, vad vill du laga då? Hur vore det med lax och potatis? Det låter gott. Lax är typiskt svenskt också. Precis. Och lätt att laga i ugnen. Bra, då köper jag lax på fredag efter jobbet. Perfekt. Jag fixar potatis och grönsaker. Tänk om vi bjuder Sofia också. Jättebra idé. Hon gillar sällskap vid maten. Alla kan äta tillsammans och prata lite. Det blir mysigt och inte lika stressigt. Ja, och vi slipper äta ensamma. Vi gör så. Lördagsmiddag tillsammans. Toppen. Tack för sällskapet nu också, Erik.